Okej, glasögonhuset. Ett av de äldsta företagen i Filipstad tror jag. Men vad händer egentligen där inne? Hur fungerar det här med glasögon? Det har jag alltid undrat. Man bara går in och hämtar på glasögon, men är det så enkelt då? Jag tänkte jag skulle gå in och kolla. Okej, nu har jag tagit mig bakom in i verkstaden på glasögonhuset här. Och här har vi Elona. Och hon kan det mesta om det här för att hon är sån här optikerassistent. Och det här är så coolt alltså. En sån här verkstad. Ja, jag har en verkstad nästan hemma, men inte ser den ut så här. Kolla in verktygen. Vilka prylar. Det är som jag trodde. Det här är ett mytomspunget yrke. Det här yrket vet inte någon någonting om. Så är det. Vad gör du nu för någonting? Nu ska jag slipa in glas i en båge. En farbror som har pajat ett glas. Och då ska vi byta glaset åt den. Och så justerar jag bågen innan jag ska slipa in glas i den. Ja, så att alla glas är... De måste slipas in för att passa i... Så där ser de ut från början. Kommer runda i olika storlekar. Vad häftigt. Mm. Det är alltså, alla ser ut så. Alla ser ut så. Där har vi också ett glas. Och så måste du slipa in de här för att passa i varenda båge. Yes, det måste vi göra. Har du någon mall då mer än bågen? Nej, jag har ingen mall. Förr fanns det mallar, men nu ritar vi upp formen i en maskin. Okej, är det där du ska göra nu? Nu ska jag rita. Den måste vi kolla. Vilka häftig makapär. Nu tar vi ett glasritar formen. Det här är bara så coolt. Det här är första gången i mänsklighetens historia det är dokumenterat. Nej, det hur man gör glas till glasögon. Vad gör du? Sätter du fast ett glas där? Jag sätter fast det gamla glaset så har jag det som mall och så ritar jag upp efter det. Jaha. Och så kommer det. Formen kommer upp på displayen här. Nej, vilken här måste vara svindyr den här apparaten. Ja, det är en. Fast jag vet inte vad det kan kosta, men vad mycket. Vilka grejer. Så, sen knappar vi in alla uppgifter. Okej. Är det mått bara, de uppgifterna? Ja, eller? Det är personliga mått kan man säga. Ja. Är det bara ett vänsterglas vi ska ha, så då blockar vi som vi säger vänsterglaset här. Mm. Vilka grejer, alltså den här maskinen slipar den alltså till det här glasen? Här blockar vi glas. Okej. Okay. Det ser ut sådär med den klumpen på. Och sen Aha. Så slipar vi den maskinen. I den här? Okej. Okay. Så, då har vi fört över all information från den lilla till den stora. Mm. Och sen Okay. Så har... Då är det bara att trycka på start och sen så slipar den upp efter formen som vi har ritat. Jaha, så sitter det slipmaskiner där inne? Ja, det sitter slipsten här. Det dundrar ju så himla mycket här nu. Ja, det gör inget. Det får de stå ut med någon som kollar. Nej, kolla vad häftigt. Så, okej. Okay, nu är maskinen färdig. Nu har han slipat glas. Och nu kollar du så de passar där i. Ja, det passar men det är lite för stort. Så då får vi slänga in ett en sväng i maskinen igen. Okej. Okay. Så får vi göra... Han slarvar alltså maskinen. Nej, då, han är fel inställd så att han slipar allt. Okej, okay, han ska kalibreras kan han göra. Ja, kan man säga. Okej, okay, nu har alltså han har gjort de här så att nu passar de där i för att du har slipat lite på dem själv med, i maskin där borta. Ja, dragit av kanterna så att det ska bli snyggt och inte fransa sig. Ja, just det. Då drar man av dem innan man monterar dit glaset. Då är det en liten skruv. Kolla, riktigt hantverk. Som du sitter med. Tar vi lite stöd här. Ja. Och nu strax har du en mycket glad farbror. Mm. Ja, kolla. De har ett helt glas. Och så ska vi kolla så att det stämmer också med alla parametrar.
Det ser ut som ett mikroskop. Ja, men det är det inte. Vi läser av glasstyrkan här. Okej. Okay. Är det för att se så att linsen har rätt styrka för hans ögon alltså? Ja, det är det. Jaha. Vi kollar linsen innan vi slipar in det och vi kollar linsen efteråt så att centrum sitter rätt i glasen. Mittpunkten i glaset ska sitta precis mitt för pupillen. Jaha. Ja, just det. Glas är böjt liksom. Och då kanske det spelar roll vart mittpunkten är. Ja, det kan ju inte sitta här ute eller här inne utan det ska ligga precis mitt i pupillen hos kunden. Jaha, och där har ni mätt ut vart hans pupill ja, då är. Ja, det gör man. Det är sånt här vet man ju inte. Sånt här är omöjligt att veta om man inte är optikerassistent. Då, för det är viktigt. Ja. Så att det man mäter, det får du ju liksom med i ens historia hos optikern. Att om sort är något fel så har de papper och grejer på vad man har. Och... Ja. Jaha. Alla journaler finns ju lagrade här. Och händer det någonting med glasögonen eller om kunden kommer tillbaka efter 2, 3, 4 år och gör en ny undersökning, då kollar man ju vad han har haft förut och så utgår man ifrån det och sen så gör man en ny undersökning. Det är bra, det är kanon. Jaha, men nu var det lite hantverk här som du fixar med. Mm. Och sådär. Jag antar att det finns andra saker som är lika mycket hantverk som du måste stå med. Det här är väl det som är mest hantverk här skulle jag tro. Det är väl lite lödningar. Men det har jag ingenting jag kan visa just nu. Nej. Linser, vad är det? Ja, linser är ju ett komplement till glasögon. Alltså en liten glas. Så jag vet ju hur de funkar, det vet ju de flesta. Men... En liten plastbit. Är det plast också? Ja. Det är inte glas alltså, nej, som man kan tro. Glas, så, alltså nu har vi filmat lite, det var lite kul. Världens coolaste maskiner. Har de som gör och fixar glasögon. Det är små underverk. Gammal slip, det är en vanlig slipmaskin, det kan vi som helst se. Elona, tack för att jag fick kolla lite. Det var häftigt. Dina verktyg är jag mycket imponerad av. Mm, det är nästan så att man kan sälja sådär till en tandläkare kanske som ska öppna praktik och så. Men det var alltså ett par glasögon vi följde nu. Hur du slipar in ett par glas. Det var kul, för det här yrket vet inte folk någonting om, men nu vet de lite mer. Tack så mycket. Mm, tack.